heter Björn Paulsson. Jag har diagnostiserats med ADHD, vilket är även kallat ADD i folkmun. Hur känner du att du har blivit mottagen av folk när de har fått reda på att du har ADHD och ADD som också kallas? Det är nog ganska mycket blandat mynt egentligen. Hur de behandlat mig när de har fått reda på det har ju mångt och mycket varit betydligt bättre än behandlingen innan jag fick reda på att jag hade ADHD. Vad menar du då? Ja, att tidigare har det ju rubricerats den typen av beteende som man har när man har ADHD. Som ja, lättja och allmänt att det är någonting som man har, man gör fel. Någonting socialt som inte riktigt stämmer, någonting som motivationsmässigt inte riktigt stämmer med hur man beter sig. Någonting som man, någonting en som gör att man inte lägger manken till, så som folk uttrycker det. Eller som mina låg- och mellanstadieklasskamrater uttryckte det, det är överintelligent och korkad. Vilket är ungefär den logiken man kan förvänta sig. Jag heter Pia Timofejev och jag jobbar som specialpedagog på Mediegymnasiet i Malmö. Om man har ADHD, diagnosen ADHD, så behöver man ofta hjälp med att stänga ut vissa intryck. Man har svårt för att koppla av helt enkelt. Man kan ha svårt med koncentrationen. Man kan ha svårt med att strukturera sina studier. Till den dagen ska jag göra det och till nästa dag ska jag göra det och så vidare. Så med planering behöver man hjälp. Man behöver ha förståelse för att jag ibland kanske som, för att kunna koncentrera mig ordentligt, måste ta på mig ett par hörlurar med musik. För då stänger jag av allting annat som är i rummet. Kanske behöver jag hjälp med medicinering. Och det måste man ju testa och se vilken medicin som passar mig bäst. Men en medicin som hjälper mig att skilja ut det jag ska höra och ska se är jättestor hjälp. Ungdomar som börjar medicinera och upptäcker helt plötsligt vad de kan som de inte har kunnat innan. Jag heter Susanne Westerberg och jag är 43 år gammal. Och jag fick DAMP när jag var liten vid en förlossningsskada. Problemen är att jag har närminnesproblem, perceptionsstörningar, att jag inte kan sortera ljud, kan inte sortera intryck, kan inte lyssna färdigt på folk därför att jag hänger inte riktigt med i samtalet och tyvärr så avbryter man då. Och visst, jag vet att det är oförskämt. Har du några knep för att klara av vardagen bättre? Ja, dels att man vilar, strukturerar. Jag har en tavla där ute som det är måndag till så jag ser vad som ska hända och så. Och det är alltså att man försöker att ha det strukturerat och inte få mycket ändringar i vardagen, för då blir det kaos.